det är dags för en förhörsscen med Christer Henriksson. Behöver man säga så mycket mer? Nej, vi kör direkt. Nej, jo, vi kan säga att sista avsnittet, då kommer ni få se den här scenen i sin helhet. Tillsammans med alla andra scener i en sammanhängande kortfilm. Så Christer, här har vi vår inspelningsplats. Okay. För dagen. Det är lite Wallander-känsla över det här. Absolut, jag känner mig helt mystiskt. Hem. Är vi i Ystad nu, eller? Ja, nu är vi i Ystad. Ja. Möter du Kurt? Ja, det precis. Nej, men det är här vi ska tänkt att filma scenen. Det är lite en genre som du är lite bekant med. För det är tänkt att det ska vara lite thriller, spänning, krim. Lite så. Krim. Okay. Våld? Det får vi väl se. Ja. Sex? Blink, blink. Sex? Ja. Absolut. Absolut, okej. Okay. Det kommer vara ett polisförhör. Det här är ett tjänstevapen. Ja. Jag vet inte om du är bekant med de här typen av rollerna. Ja, ja. Men du ska alltså ha den under din scen. Så jag tänker att vi kan repa lite grann. Mm. Kolla lite kostym, känna lite på kostym, rollerna. Läsa manus. Läsa manus. Så du spelar Göran, William spelar Thomas. Aha, okej. Okay. Och Thomas är 50 år. Ja. Är du 50 år? Ja, det är svårt, Christer. Har du någon gång spelat äldre? Mycket äldre? Ja. Hur ska jag tänka på någonting då? Man ska inte spela gammal, det tycker jag inte. Utan vi säger att du är 50 år. Och sen tänker du det så kommer det bli 50 år. Bra. Ska vi bara testa nu? Ska vi bara läsa text nu? Nu läser jag bara texten. Jag har förgiftat den där bullen. Om du där känner dig inom en kvart så dör du. Ah, då är det låst! Wow! Jag har nu två. Ja. Inte för mycket. Jo. Okej. Så kör vi ifrån att Christer ger bananen. Extra trevliga Christer. Varsågod. Varsågod. Tack. Du, din mamma. Var det du som dödade henne? Om du där känner dig inom en kvart så är du död. Tack! Tack! Bra! Christer, stor kram. Tack, tack William. Tack. Vi är klara. Du ska hem nu, Christer. Okej, Christer, du måste Christer, gå. Christer, det var bra. Det var en lång dag. Ja. Det var en rolig dag. Fast det brukar vara värre. Så här ville alltså regissören Tobias att jag skulle se ut i den här scenen. Hämta mustaschen. Jag har dödat inte min mamma. Hade varit så jävla mycket bättre. Sluta, nu sänker du mig. Det hade varit mycket bättre. Nu sänker du mig för att de är osäkra på sig själva. Jag noterar det och jag tänkte säga, jag undrar nu hur lidig han är. Kommer han lida regissören nu? Och det ska man akta sig väldigt noga för att göra. Att lida regissören? Ja, lida regissören. Christer, vad fan, du lär honom fel. Nej, jag lär honom. Äntligen har jag fattat. Jag lär honom rätt. Han är väldigt lik mig som jag var när jag var ung. Den gamla och den unge. Ses i Umeå. Det gör vi. Och så smsar jag Whitney Houston-klippet. Ja. Från comeback-turnén. Thank you. Christer Henriksson kan vara en av de mest fascinerande människorna jag har träffat i mitt liv. Christer jobbar inte med skådespeleri. Christer är skådespeleri. Och det är så intressant för att jag minns att jag tänkte innan att han alltid gestaltade sina karaktärer så levande sårbara. Och det är så sjukt för att han är precis likadan själv. Han är så genuint sårbar och så öppen med sina tvivel, med sina svagheter. Och det är så styrka att ha det. Och för mig också att veta att när det känns svårt, att även den store Christer Henriksson som har jobbat med teater i över 40 år fortfarande tvivlar. Det finns något betryggande över det. Något fint, något viktigt. Och så sen det här att han också sa att jag var lik honom som ung. Jag hoppas att det betyder att jag fortfarande är lik honom när jag blir äldre också. Sover han? Ja. Vill egentligen bli stor dramatisk skådis? Är så? Ja, du vill nog fortfarande det. Jag vill ha fler repliker! Gjorde du det? Nej, jag gjorde inte det. För det kändes lite horigt. Det känns lite så här som att jag var en kaffeflicka. Jag tänker säga upp mig. Jag kan inte säga upp dig, okej? Okay. Titta in i den, Christer. Den är ganska äcklig. Den är ganska vidrig.